Hej. Jag fick passet direkt efter lunch. Det är alltid coolt. Jag kommer till skillnad från alla andra här ha en sån här klassisk 90-tals PowerPoint där all text finns i presentationen. Så ni får sova i lugn och ro. Kan ni läsa det här sen? Jag ska presentera Kulturnav för er idag. Kulturnav är en plattform för hantering av kulturarvskoncept. Vi pratade eller vi hörde lite om det här med juridiska koncept tidigare. Nu ska vi in i sakordsträsket, i vokabulärerna och auktoriteterna. Och Kulturnav är en gemensam plattform för att hantera terminologi och auktoriteter för framförallt kulturarvsinstitutioner. Och vi samlar allt det här på ett och samma ställe. Vi har utvecklat det här sedan 2012. Och det är vi Kulturit idag i Norge som utvecklar det. Och det är speciellt anpassat för att fungera bra med kulturarvsterminologi. Och hela kalaset är finansierat av Norska Kulturrådet. Tack för det. Kulturnav är en ganska komplex programvara, webbaserad, som de flesta system är idag. Och det bygger på en idé om att man kan samla information och terminologi på ett och samma ställe. Och då använder vi gemensamma datamodeller som finns ute i våran sektor. Vi har ju till exempel SID och CRM som är en stor standard och vi har också Europeanas arbete med deras datamodell. Så vi anpassar oss efter de standarder som finns. När man arbetar med sin terminologi och sina auktoriteter så finns det egentligen olika sätt att förvalta sin information. Man kan lagra det upp i molnet som på den webbplatsen kulturnav.org som finns. Eller så kan man ha en egen server själv där man har sin egen terminologi. Då. Och när man bygger upp och förvaltar terminologi så kan man göra det inom sin egen organisation. Och det tror jag ni är vana vid sedan tidigare. Men man kan här också dela förvaltningen mellan flera organisationer och liksom dela på arbetet. Och om man är riktigt modig så kan man bjuda in alla nördar och privatforskare och andra sådana som verkligen kan vissa delar av det här materialet och jobba tillsammans med dem och bygga upp terminologi och auktoriteter. Plattformen är flerspråkig och det betyder att både gränssnittet och innehållet är uppbyggt för att hantera olika språk. Och vi har ett väldigt tydligt nordiskt fokus med egentligen stöd för svenska, norska, danska och finska som en sorts mål för den här plattformen. Nordisk kulturarvsterminologi. Informationen är länkad. Vi pratar mycket om länkade data idag och informationen är länkad inom navet. Man kan alltså länka mellan platser och händelser och personer. Men man kan länka ut emot andra källor som finns och andra terminologier som finns. Det är fritt att använda, kostar inget. Och vi utvecklar med öppen källkod och Kulturnav kommer att bli öppen källkod när vi kommer på hur vi ska släppa koden på ett bra sätt. Det är helt öppet. Alla kan gå in antingen som människor eller via det API-programmeringsgränssnittet vi har för maskin till maskin. Och all publicerad information i Kulturnav är publicerad som länkad data. Det vill säga i format som är specialanpassade för semantiska maskiner. Nu tänkte jag försöka exemplifiera det här genom att göra misstag 1 i Göteborg. Man utgår ifrån en plats med anknytning till konferensen, det vill säga Stockholmsutställningen 1930. Och i den så hade jag tänkt att vi skulle titta på ett exempel på hur man kan resonera som museum eller kulturarvsinstitution. Vi hoppar in i den här lilla Paris, den här tillfälliga restaurangen. Och denna inte speciellt tjusiga bild, om det är ett verk eller om det är en bild, det vet jag inte.
det är nog ett verk. Men när man då beskriver det här, den här bilden, lägger upp metadata om den här bilden, så använder man en mängd benämningar eller termer. Och de här kan man ju hantera på olika sätt. Det kan hanteras som fritext, i värsta fall kanske. Eller så kan det struktureras i en databas där man helt enkelt talar om mer specifikt hur informationen ska hanteras. Men vi har ju ett antal grundproblem med terminologi och auktoriteter. Själva ordet i sig betyder inte alltid olika saker. Eller jag får säga. Orden kan betyda flera saker. Och i det här fallet så har vi bord. Och sen har vi marin. Människorna vet att det finns bord även i en båt. Och det här ska man då lösa genom att då konceptualisera informationen. Och börja definiera upp sina begrepp. Och hitta vad som särskiljer ett begrepp ifrån ett annat begrepp. Och de här gula plupparna nu som ni ser, det är början till det som jag ska visa. Alltså kulturnavs termkoncept. Kulturnav bygger på en modell över verkligheten som innebär att vi tar hand om vad och vem och var och när. Men vi tar inte hand om själva objektet och dess metadata. Beskrivningarna eller bildlagringen, utan vi tar hand om alltså terminologi och auktoriteter runt metadatat. Och i de här fallen så kallas det, ni känner ni säkert igen, kontrollerade vokabulärer, eller i biblioteksvärlden kallas det för auktoritetsfiler eller auktoritetsposter. Och det här har vi då försökt skapa en modell för hur man ska hantera, bygga upp och distribuera ut till kulturarvsinstitutioner. Vi har alltså ett databasblock som rör aktörerna, de som gör saker med kulturarvet. Det är personer, organisationer och andra saker som namngivna objekt. Det kan vara kanske djur eller fartyg. Vi har termer som thesaurusar eller ämnesord eller benämningar, eller alla som är vana att umgås med arkeologer vet att de kallar det för sakord. Vi har stilar och vi har taxonomiska koncept som arter och underarter och släkter och sånt. Vi hanterar platsinformation där man kan alltså ha en gemensam platslista där man auktoriserar vissa platsnamn som man vill använda. Och vi har också en lista eller en struktur för att hantera tid i form av händelser eller perioder och objekt som utställningar. Den här strukturen gör att vi alltså kan börja konceptualisera de ord som vi beskriver objektet med, i form av, i det här fallet, har vi tre personer som faktiskt är tydliga här. Vi har Asplund som är arkitekten bakom världsutställningen. Vi har Karlsund som är konstnären för det här fula funkisverket på väggarna. Och sen har vi Kronqvist som faktiskt är fotograf för bilden. De här posterna hanterar vi, eller de här personerna hanterar vi som varsin post i Kulturnav. Posten beskriver alltså auktoritetsinformation om, i det här fallet, en person som vi samlar i ett datasätt. I det här fallet är det ett datasätt med arkitekter verksamma i Sverige. Och det här är data som finns ute nu, så det här är inte på låtsas. Det är på riktigt. Även om det brukar vara på låtsas när jag visar saker. En sån här personpost består av en sorts namnform som vi etablerar. Det består av något som är otroligt viktigt när det gäller publicering av sina samlingar på internet. En persistent identitet, en URI för det här objektet. På den där sökvägen, som jag hoppas att ni kommer ihåg snart, så kan man alltid hitta Asplund. Det där är Asplunds URI på internet.
Och jag uppfattar alltså det här som auktoriteten för Asplund, inte det som finns i Libris, vilket kanske vi kan prata om. Jag har moderatorn på min sida. Man kan se vad posten har för status. En post kan vara opublicerad och då syns den inte. Eller så kan den vara publicerad och då syns den för alla. Det finns en liten licens som alltid är öppen, hoppas jag. Och så finns det metadata och fakta och relationer som den här personen har varit med om i sitt liv. Det är helt enkelt varje person får en hemsida. Det är inte så mycket svårare än så. Men det som är lite speciellt också det är att kulturnav är till för både människor som då tittar på den här sidan, men det är också till för maskiner som ska kunna gå till den här sidan och extrahera ut fakta om Asplund. Och därför finns det en maskinlänk och den är ju jätterolig för oss att titta på. Grundregeln för alla presentationer är att aldrig visa XML. Säger jag alltid, jag har alltid visat XML i alla presentationer. Men det är bara den här. Men det här är det, när alla pratar om länkade data och RDF så är det inte mycket mer än så där. Det är egentligen strukturerad information för maskiner. Ni behöver aldrig titta på det. Men det finns och det är det viktiga. Om man tittar på en person uppbyggd i Kulturnav så finns det den här auktoritetsposten i mitten och den behöver inte vara så fyllig för att fungera för ett museum till exempel. Man behöver ett namn på personen, man behöver födelsår och dödsår är bra för då kan man skilja en Andersson ifrån en annan Andersson. Vi sätter livsroller på personer, det vill säga vi talar om varför, vad är de kända för? Varför finns de i Kulturnav till en början? Det här kan vara en arkitekt eller en fotograf eller en konstnär eller en författare eller dramatiker eller i värsta fall en arkeolog. Och man pekar den här posten på auktoriteter som ligger på andra ställen. Till exempel i Libris eller det finns ett stort auktoritetsregister som heter VIAF. Och det finns mycket inom bibliotekshanteringen kring detta. Man knyter upp sin post i Kulturnav till en annan post för att skapa en kedja av länkar som sedan maskinerna kan nyttja. Det här tycker jag är kärnan. Har man det här så har man en post som man kan kalla för kontrollerad och som man kan börja enas om att när jag pratar om Asplund så är det den här posten vi använder. Istället för att skriva Asplund i fritext på olika sätt. Den här posten kan man sedan utöka om man vill nörda till det och fylla på med fakta. Och då kan man ange mellannamn och alternativa namn och ej använda namn och biografisk information, beskrivningar, kön, nationalitet. Vi kan börja, vad var vi sa om kartläggning? Här kan man verkligen kartlägga en människa om man vill på ett helt otillåtet sätt. Vi kan hålla reda på äktenskap och medlemskap och var personen har verk någonstans, i vilket arkiv eller museum har samlingar. Vi kan hantera lite lösa relationer. Utbildning, titulatur, yrken, anställningar, utnämningar och utmärkelser. Och om man har deltagit i händelser eller om man har varit på en plats eller bott på en plats. Man kan alltså koppla händelser till en person. Man kan tala om hur personen är relaterad till andra personer. Man källhänvisar, man kan lägga in bilder på personen och sen licensierar man. En sån här post skulle man då kunna se som en sorts grundfakta om personen på samma gång som den då är en auktoritetspost. Och varje sån här liten bubbla innehåller en egen liten historiemöjlighet med platsinformation och tidpunkter och kopplingar till saker och ting. Och den här strukturen är byggd utifrån behovet som har funnits med arkitekter och fotografer i första hand. Det är det som vi har täckt in just nu. Vi utvecklar detta hela tiden.
Sen är det så att ibland vill man ju inte ha egen förvaltning av de här data, utan man vill faktiskt hämta information som finns färdigt ute på nätet. Och i det här fallet så har Diska-projektet en post för Karlsund med den fula målningen. Och då står det platshållare bredvid namnet. Och det betyder att den här posten, den är inte Kulturnavs. Den ägs av något annat system. Och då har vi också en pekare till den internetadress som äger den här posten. Eller förvaltar den här posten. Och det gör alltså att det finns egentligen två sätt att ha information i Kulturnav. Det ena sättet är att man använder Kulturnav som lagringsplats i sina termer och sina auktoriteter. De får en egen identitet i systemet. Och det är liksom masterdata för termen. Det andra sättet är att man helt enkelt kan använda färdig terminologi och läsa in den i Kulturnav och sen sprida den vidare. Till exempel till sitt museum. Som då kan använda termer eller auktoriteter från andra system när man katalogiserar sina föremål. Och de här platshållarna kan alltså leva tillsammans med källan. Så om källan växer så kan Kulturnavs läsning av detta också växa. Platshållare kan inte redigeras, ska jag säga. Och det gör ju att om det finns en bra auktoritet i ett system med öppningar för maskiner och gärna med öppen licensiering, som till exempel Libris, så kan jag alltså hämta auktoriteten ifrån Libris och läsa ner den till Kulturnav. Och då håller den här posten i Kulturnav, den håller liksom en plats för Libris personpost i det här fallet då. Det är en platshållare. När jag sen katalogiserar Strindbergs morgonrock så kan jag alltså peka direkt på platshållaren som i sin tur länkar vidare till Libris post. Det innebär egentligen att jag kan ju registrera i mitt system med Libris poster kan man säga. Om man då tittar på terminologi och det som idag ofta benämns som koncept, så kan man alltså definiera upp terminologier, vokabulärer, thesaurusar, taxonomier. Och då får de en sån här post som egentligen är nästan likadan som en person, men då innehåller fält som är anpassade för termer. Och det gör att man kan ha informationen lagrad på flera språk. Så att Kulturnav stödjer till exempel de svenska eller minoritetsspråken i Sverige för att kunna lägga upp alternativa översättningar av ord. Vi kan börja närma oss problematiska områden som stilar och perioder. Det här är en fuskpost, måste jag erkänna. Den finns inte. Men många av de här orden är ju gemensamma. Ni använder dem, men de är odefinierade och vaga. Och om man bara man säger ordet stil på ett museimöte så får man förmodligen stryk till slut. Men det här är någonting vi skulle kunna börja prata om nu. Alla ni som var fast i sakordsträsket på 80-talet kan andas in, räkna till 100 och sen börjar vi om. För nu tror jag det här är möjligt att lösa. Det är likadant med platsinformation. Vi kan definiera upp platser. Vi kan hämta platser ifrån alla länder utom svenska kartverket. Vi har till exempel läst in norska. Den norska platsnamnsdatabasen, 166 000 namn. I Sverige så får man väl köpa den data, tror jag. Det här är från Geoname som jag har just nu i som ett platsdatanämnd sett i Kulturnav. Och man kan få med sig koordinaten
Så att använder man ett platskoncept från Kulturnav som har en koordinat på sig, så kan man geokoda sina samlingar automagiskt. Det är coolt. Ett område som också är ganska outvecklat inom i alla fall museinäringen, och det är ju att definiera upp händelser. Händelser finns ofta som fritext på objekten eller i några fall som ämnesord. Men här kan man faktiskt definiera upp händelser och peka på dem. När man avser en händelse så kan man peka på den här posten. Och på det sättet så kan man alltså enas om vilka begrepp man ska använda. Och det här gillar ju användarna, för de söker ju på platser, personer och på händelser när de söker i våra söktjänster. Och det betyder att jag ser liksom en arbetsuppgift framför oss. Att vi kopplar det vi registrerar i våra samlingar till såna här termkoncept eller personauktoriteter eller platsauktoriteter eller händelseauktoriteter. Vi skapar sådana poster eller läser in dem ifrån system som finns. Och så länkar vi upp dem mot omvärlden. Mot de begreppen som används internationellt. Jag tror att många känner till Getty's AAT och Subject Headings från Library of Congress. Wikipedia, länkar till Wikipedia. Och för det som är coolt är att de här källorna länkar sedan vidare. Och vi skapar då en sorts infrastruktur för våra samlingar. Vi ger våra samlingar mening genom att länka upp dem mot omvärlden. Det här får ju med sig ett antal effekter. Och nu om jag ska, det finns några Primusmuseer här, så då får ni en egen bild. Det betyder för Primusfolket att de om någon månad eller så har tillgång till gemensamma listmöjligheter i Primus, där mer än 150 museer kan dela på samma listor. Vi kan förvalta våra listor gemensamt. Var och en lägger ju ganska mycket tid på sin egen lista idag. En hel del kan vinnas genom att vi faktiskt jobbar tillsammans och använder vad andra har gjort. Vi kan förvalta nya terminologier eller använda de som finns. I Primus så kan man ju prenumerera på terminologi. Du kan välja de termer eller de auktoritetsposter som du vill och så leda ner dem till din databas. Och det betyder ju att kopplingen mellan objekt och koncept när man katalogiserar, den lagras direkt ner i primärdatabasen. Vilket är viktigt, för det är många som berikar data på toppen ovanför förvaltningsmiljöerna. Digitalt museum, som några av er har varit på säkert, kommer att bli en plats där man kan se objekt till konceptkoppling. Ni kan alltså gå in på en person i Digitalt museum och få se var den här personen fotograferat eller använt eller tillverkat. Och det gör ju att översätter man sina termer till flera språk, så kommer också sökbarheten att öka. Och när vi pratar om användbarhet, de som jobbar med den här regeringsuppdraget kring digitalisering och ökade krav på användbarhet, en hel del av svaret ligger i hanteringen av auktoriteter och vokabulärer. Och det som är bra för oss som jobbar med det här, som är otåliga, jag är otålig, det är att det här är faktiskt länkad öppen data just nu. Det är inte sen eller bara på konferenser, utan det är just nu som vi kan börja. Och det betyder att de här koncepten som vi har här, de kan vi börja skicka upp i KSAM-sök och Europeana till aggregatorerna. Alla andra kan arbeta med Kulturnav också. Ni kan dela era terminologier om ni redan har. Ni kan vara delaktig tillsammans med andra och bygga upp terminologier
Ni kan länka till Kulturnav. Ni kan bygga kopplingar från era system till Kulturnav för att hämta terminologi via API:et. Man kan aggregera auktoritetsdata, som jag sa, till KSAMSEK och Europeana och kanske semantiska moln som växer fram vart eftersom. Och ni kan faktiskt använda Kulturnav som en sorts förvaltningsmiljö för terminologi hos er själva om ni installerar en lokal version. Tiden lider, men jag har en sorts målbild själv när jag jobbar med det här. För det här är ju det som jag brinner för. Det här tycker jag är kanske de roligaste och viktigaste frågorna jag har att jobba med. Och jag ser att 2015-2020 så vill jag att Kulturnav ska vara en del av en nationell infrastruktur för kulturarvs information. Och jag tror att de flesta kommer att tänka gemensamma etablerade koncept när man katalogiserar. Jag tror att mycket av de objektdata som vi skickar ut på internet kommer vara länkad på ett bättre sätt än idag. Och vi kommer arbeta med gemensamma standards. Och en av de förhoppningar jag har, det är att vi ska lyfta in användarna så att de får söka på sina ord i våra databaser. För idag använder vi en sorts förvaltningsterminologi som vi har upprättat för våra databaser, som vi sen släpper ut på internet och hoppas att folk hittar våra saker. Är det inte dags för en gemensam publik ämnesordslista? Den vill jag jobba med tillsammans med er. Och det som är extra spännande, det är ju att både i Norge och Sverige så ser man möjligheten att faktiskt kunna etablera en gemensam plattform. Och just nu så pratar vi på Kultur-IT med Digisam. Och vi har är på väg att hitta ett samverkansprojekt med målet att etablera Kulturnav som en sorts nordisk plattform. Och få med så många som möjligt på det tåget så att vi kan öka användningen av liksom, kulturinformation på internet. Det var vad jag hade att säga. Han undrar över kopplingen mellan Kulturnav och Wikipedia och Wikidata. Ja, det är ju fullt möjligt att länka på många olika sätt. Man kan koppla via exact match eller same as eller RDF see also. Man kan koppla som källa egentligen som en artikellänk då. Jag ser gärna att vi utarbetar ett bra sätt att komma överens om hur vi länkar. Idag är det ju lite upp till var och en som har sitt datasätt förvaltat och att tänka ut det här. Så en sorts rekommendation hade varit jättebra. Jag ser att de flesta använder en sån här se även länk eftersom man länkar en person till en artikel. Det är äpplen och päron egentligen. Så att det kan vi tänka ut något bra system. Frågan var om Primus databasen har igång någonting kring arkivkatalogisering. Inte något så utarbetat. Det finns ju de som hanterar dokument i Primus, men det är ju mer som objekt eller föremål de hanteras. Ja, det som jag kan känna med det här är att det är väldigt användargenererat. Det här är ett behov som har funnits inom säkert hela ABM-sektorn, men inom museisektorn har man pratat om gemensamma auktoriteter sedan 80-talet, när det då blev ett metadataträsk där väldigt många gick ner sig och blev ledsna och besvikna. Och sen fanns det stora slagna projekt under 90-talet. Och här känns det plötsligt som att, ja, lite tulipanaros. Vi har löst ganska många av de saker som tidigare har sett som stora problem. Så att det vore otroligt roligt om fler ville ansluta. Och det är ganska lätt att ansluta. Man bara går in på sidan kulturnav.org. Nu gör jag lite reklam, det får man göra som moderator. Och mejlar till den adressen som finns där, info@kulturnav.org tror jag det är. Eller kulturnav@kulturit.no. Så ja, kanske ännu bättre mejladress. Ja, gå in på hemsidan, det verkar säkrast. Vi ligger ganska bra till i tid. Är det någon ytterligare fråga? Nej. Passa på att prata med Ulf och gå in och titta på Kulturnav och skicka mejl.